Det är ungefär ett år sedan som vi plockade ut den här maststöttan. Och lite grann med förskräckelsen i halsen eller vad det heter. Som vi såg hur bottenstocken som den stod på såg ut, eller hur den var beskaffad. Men i alla fall så fick vi ur det där och vi plockade även ut blyet eller ända ner i botten av kölen och rensade upp och torkade ur det som var där. Och så har vi då gjutit om blytackorna så att de passar i kölen och fyllt ut hålutrymme. Istället för tidigare så var det lös sand, men nu fyller vi på sån här gjutepoxy så att vi får en homogen klump. Eller egentligen om man säger så hoppas jag att det liksom ska bakas ihop med kölen i sig. Och uppe på det så har vi då lagt ett antal lager med 4 mm glasfiber som vi har laminerat ihop med glasfiberväv och epoxy. Ovanpå det så håller vi då nu på att bygga en bottenstock, och det är väl lite där vad man säger, det har tagit sån tid att fundera ut hur det ska vara. Men här är lite rörliga bilder på hur långt vi har kommit i det arbetet. Fett i papper. Färdig. Vad sa du? Då ska vi se här. Nu placerade vi dit det här mittesta av de här lamellerna. Eller här är faktiskt 2 lameller. Och de här var det 8 mm tjocka. Totalt tog vi 16 där. Och det har vi slipat ut. Eller slipat av allting. Vi har tvättat av det 3 omgångar med aceton. Och sen så har jag då gjort i ordning här precis bredvid på andra sidan hudskottet där. Där har vi gjort i ordning så att vi har tänkt blanda här epoxy, så där har vi epoxy, vi har bas och härdare, vi har muggar att blanda i, vi har glasfiber och vi har handskar och penslar och roller och grejer. Och sen har vi då de här lamellerna som ska plastas dit. Så är det klart där?
Vad sa du? Löpande band. Van der Wand? Det är löpande band. Ja, det är det. Det är löpande band. Mm. Hur många har vi där nu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så det kan bara vara 4 kvar. Ja. Här har vi den. Nu har vi varit och slipat på den. Jag ska slipa ut lite mer här. För jag tänkte att det här ska fyllas ut med sån här förtjockad epoxy och så ska det vara en, vad heter det, ett hålkärl. Fast inte ett hålkärl utan en sån här. Ja, ni fattar vad jag menar. Och så ska det plastas runt här med ett antal lager. Det ligger där i botten. Sen ovanpå den här, ska se därifrån och upp dit, så ska det då ligga lameller ovanpå. Och det var de jag tänkte jag skulle mäta nu. De ska vara, vad ska de vara, 130. Där är det 140, men gör vi dem 130. Kortaste ska vara 51 centimeter. Och de längsta ska vara 80. Så då är det bara när jag börjar såga. Och jag tror redan att jag bestämmer mig för att jag ska såga ur det där så att vi har 140 hela vägen. Så då, i och med att den här den är 100, då kommer vi få drygt 1 centimeter som de sticker ut på varje sida. Men det gör ingenting, de nedersta kan vi fasa. För meningen är också att vi ska plasta ihop allt det här med ett antal lager glasfiber. Ja, det kommer bli en bastant klump. Jag vet inte vad jag ska säga, den sitter fast. Så där, nu har jag slipat rent här. Och jag har kapat ett antal lameller som ska ligga emellan. Och jag har klippt glasfiber. Och det blir 300 gram för att jag hade en sån här rulle med 300 grams glasfiber som var precis de här 13 centimeterna som de här lamellerna är. Så jag ska börja med att stryka på lite epoxy på den här. Så där. Det var ett antal lager, jag vet faktiskt inte riktigt hur många det är. Vi är knappt halvvägs upp mot den här. Så det ska dit mer. Jag ska leta upp en planka som jag kan lägga där och sätta upp en stämp mot rooftaket. Och sen innan jag fortsätter med det där så ska jag också göra så att det blir längsgående skott här. Som vi kan ställa skottet på in till toan. Så det ska inte längre än sådär nu. Nu har jag satt en stämp under här, eller jag har lagt en träregel tvärs över. Och så har jag satt, klossar där på varje sida. För att liksom klämma ihop dem så att de kommer
För de har ju några millimeter kan spela på i sidlinjen, så har jag klämt ihop dem där så att de kommer något sådär jämnt, om inte exakt lika breda heller, det kan skilja någon millimeter. Men i alla fall satt dit den där stämpeln där, och den går ju då upp i taket mot där masten ska stå. Så får det sitta där. Och gör det. Nästan så man kan gå på den. Den där, ja. Den är alldeles för ny. jag tror att den håller till dig. Den är alldeles för ny och fin. Nu ska jag göra ett skott här mitt i. Som då den här väggen som in till toan ska stå. Då har jag tagit en sån här masonitskiva. Och det tänkte jag det skulle bli mall. Den här skivan har jag bara ställt ner här. Den står ungefär mitt i nu, och det spelar inte så stor roll för det är samma mått över hela. Och så tar jag en sån här varmlimspistol och limmar fast lite där, men det ser ni inte. Men det gör jag i alla fall. Den där som jag limmar fast här nu, den vill jag också att den ska följa med när jag pillar bort den här. För då är det en springa här och en springa där, och det är likadant. Den vinkeln som är där. Där den var lite för lång för det. Och då kan jag ta två som är lite mindre. Så kan jag sätta dem ända ut till kanten där. Så då kan jag sätta den där. Och då får jag med den hörnan som är där, och jag har med den hörnan som är där nere. Nu är det bara den linjen som är där. Så. Och sen så har jag, se om vi får med den här borta, så har jag springa där. Så. Sådär. Nu har jag min mall. Så det bara gå ner och rita av den på det jag ska såga. Och nu så har jag en sån här 4 mm glasfiberskiva. Och så har jag lagt min mall här. Då är det liksom bara till att försöka minnas vad det var. För här någonstans och här så hade vi en ganska bra vinkel på det hela. Och där hade vi någonting som gick in, och där ska vi upp där. Där. Och så är det då den toppen här uppe. Den är dock inte heller så viktig. Jag vet inte riktigt vad den ska vara. För då har jag de här strecken. Som där och där. Jag drar ett streck efter de två.
Och sen ska vi då ha in den där och den ska in i förhållande till denna. Så där borde jag faktiskt ha ritat den lite längre så att vi hade fått lite riktning på den. Så det här det är det vi har att förhålla oss till. Sen har jag då bestämt att den ska gå in där 5 centimeter. Det är där. Och så ska den då gå upp till den där. Så. Då är det bara att såga ut den. Men i vanliga fall så kör jag vinkelslipning när det regnade så kolossalt där ute. Jag kanske ska ut och göra det i alla fall. Men då tänker jag inte ta med kameran. Jag ska laminera ihop de här skivorna. Och sen så ska vi göra en motsvarande upp i rufftaket om man säger som de här skivorna ska möta ungefär som den skivsen som vi bygger i botten. Lämna gärna en tumme upp och synpunkter på det hela. Det vore trevligt. Tack, hej då, ses framöver. Du måste också säga något. Är det hund? Där? Ja, där. Woof. Vi tar lite kaffe på det va?